Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Jag sitter där i mörkret, jag vägrar att ta med min jävla ringlight bara för att. Jag vill ha mörkt och mysigt. Du syns det ju för dåligt här. Skitsamma. Vi ska dricka en Johnny Quad, en kvadruppel från Jämtehede och Brande. Jag var ju i Östersund. Jag gick på bolaget och handlade en massa grejer. Jag gick på bolaget i Bräcka också, men den här köpte jag i Östersund. Jag har en fullklapp här med massa. Jag kommer smaka alla först, men sen kommer jag dra lite om bryggeriet. För det brukar jag ju göra när jag testar något nytt, så att säga. Belgisk kvadruppel, Jämtehede och Brande, Östersund, 11%. 11%? Är den på 11%? Det är helt galet. Galet. Men en belgisk kvadruppel, ja, det är löd. Men ja, på någon gör det bra. 42,40 har jag betalat för den. Den har ett IBU på 30. Antappsnittet är på 342 och 615 incheckningar var det. Och sen tar vi fram texten om bryggeriet. Så, där. Och en öppnare har vi här. Så. Kvadruppel från Jämtehede säger jag. Men det är någon mer bokstav. Jämtehede eller vad fan var det? Ja, skitsamma för fan. Ja, och lite bubblor. Jag har en kvadruppel med lite löd i. Spännande. Markbrun, trevligt skum, klassisk kvadruppel. Oj, ja, belgiskt, sen sötma, farinsocker, ja, candied socker, lite äppelton. Ja, där har vi det. Åh. Inte för starkt nu. Eller, den är ju obviously 11% då, men den får inte vara spritig, det är det jag menar. Och inte för mycket jästa äpplen nu. Smakar vi, tja! Nej, spriten känner man ju inte. Den är lugn. Kvadruppel. Ja. Nej, men jag tycker att... ja. Nej, jag tycker att det finns en, inte jäston, utan jästa äpplen som du har gjort i mäsk eller någonting. Den tonen tycker jag kommer fram här och den är inte otäck i ölen, men just den tonen är lite oangenäm. Ja, där är den. Lite så klassiskt. Jästa äpplen, ja, det har sagt det, men det är ja. Tanken är god, men om man skulle ha fått bort den så hade det behövt, och det är svårt, och då hade det behövts lite mer candied socker för att dölja det. Hade den blivit för sökt då? Ja, det hade den kanske blivit. Den är svår. Nej, den lirar inte jättebra i min mun. Det står en massa text här som jag inte kan läsa i mörkret. Jag ska bli tvungen att tända ficklampan. Jag vet, ni får väl ursäkta mig för att nu har jag spelat in några avsnitt här idag. Och jag förstår att det är lite mörkt. Jag vill också få lite så här cozy feeling, men det är tråkigt om det liksom inte går att se.
This is Johnny Quad, strongest man alive. Väldigt mycket fukt här. Strongest man alive, and one of the kindest people in the world, full-bodied, warm, pleasant and friendly despite his strength. Ja, förvisso true. Belgian style quadruple, to be consumed now or to be stored for ages. It will mellow out for that perfect smoothness. Ja, absolut. Den kanske hade stått till sig på lagring, och det gör ju kvadruplar per se, men... De kanske har en poäng där, eller poäng. Den här skulle kunna sätta sig med tid, att den här... Som jag säger, jästa äpplentonen lirar in med resten. Den här skulle må bra av att ställas bara in i en källare och glömma ett par, tre år. Det tror jag, helt klart. Det hade den här mått jävligt bra av. Så tips, 42 kronor idag. Köp 4 stycken, kasta in dem i källaren, ta dem om 2 år. Då smakar de som en 100 kronors öl. Helt övertygad. Släcka ficklampan och sen ska vi läsa lite om bryggeriet. Eller ska jag sätta betyg först? Det ska jag kanske. 3,42 var betyget. Det är inte jättehögt. Och det kanske är rimligt. För... Ja, jag är lägre. Jag är inte där. Jag är inte på en 3,5. Inte. Så om jag sätter en plain 3 idag, jag sätter en 3 på den här. För den är inte otäck, men en quadruple ska den vara... Nej! Jag sätter 3 idag, men om den här får lagras i kapp i 2 år, då skulle det potentiellt kunna bli en 4,5. Men där är vi inte idag. Ja, absolut inte. Ska vi se, Jämtel och Brander då. Oj, vad dum texten var. Kan man inte... Där, så. Sedan 2018... Men hur bra tycker jag det går? Sedan 2018 är Jämtehed. Ja, så var det. Det var Jämtehed. Var det bokstaven jag var ute för. Och brände ett varumärke under Östersunds Bryggerier AB. Och inriktningen kommer med tiden att förändras. Vi älskar all öl, men ser att hantverket med tiden gått... mot två skilda håll. Jämtehed och Brande går nu mer mot det experimentella, där tanken är att vi ska ta ut svängarna lite mer. Det betyder öl, men inte lika fast förankring till stiltyper. Det gillar vi ju. Några av våra redan etablerade öler kommer dock med stor sannolikhet finnas kvar, just för att vi sedan länge, sedan många år, är etablerade stapelvaror. Nej, men det är väl klokt. Jag tycker det är kul, och då utvecklas man på det här viset, och jag tycker det är kul. Jag testade en annan Jämtehed och Brande här innan. Det avsnittet kommer ju efter det här, eftersom jag har texten om bryggeriet här, så att jag kommer lägga upp det här före. Och den var riktigt bra. Och den här är välgjord. Den är inte riktigt hemma idag, men den är välgjord. Och vi ska inte frakta den. Så att, nej men bra. Trevligt koncept, absolut. Och den här... ja, den hade behövt stå i källaren ett par år. Men ja, så är det. Jämtehed och Brande, Johnny... Vad heter den då? Johnny Quad. Johnny Quad, Jämtehed och Brande. Fan, syns det här ens? Ja. Skitsamma, ni hör väl vad jag säger, och avsnittet heter väl ölen, så att, så är det. Ursäkta. Tja. Thank you.